Hallå tid, ja, så är jag i Ipanema och sen utsikten är så fantastisk så helt lika lite bra. Jag har inte mer att fortälja. Jag vill ju ut i ett samma vid danskar någon avgörande att de ska svimma runt och vi tar vet ju en danska svimmare så var det på för förjar och det var utmärska. På alla mellan hade gått nog med det på men det ska vara en välförtjänt. Det han gånger så vi att bara slappa av. Jag alltid FS släppa mig i rätt från Copacabana till att så får jag svämma. Jag tog mig väl jag har sett telefonen och allt det här så jag har ju lägga det oss runt för jag får ut och svimma så. Det blir för jag bara hem på hotellet och så får jag bara inte om man bara svimmeboxen och en t-shirt och så. Så då är vattnet sitter. Där kan man ju inte väl följa. Ödel finns ju i luftande varma som här. Titta ja, här till här att för mig till Ipanema är för nu då ett land klätt. Och här är öligt don till att checkvin bryter in att han filmar. Men och färtligt utlust för se det som det är. Här kan det ge så standmen att han filmar här är Kristuslandmen uppe jag är en liten pricker så ganska är sån här knäsan och 18 där fjället som är okej kanske för pajgata men här är Kristuslandmen det är prövligt att fokusera på det här uppe så det är Ipanema.